idag ska jag sminka en tjej som heter Emilia. Och första gången jag såg henne så tänkte jag, wow, vilket vacker tjej. Och jag älskar hennes hudton. Hon är lite mer gyllene och hon har lite mörkare hudfärg. Vilket jag tycker att man får sällan sminka. Så jag ville verkligen sminka upp henne. Och jag har också sett henne några gånger. Och hon jobbar på sushi-stället där jag brukar ställa mat. Så hon brukar inte sminka sig. Hon brukar inte styla sig särskilt mycket. Så jag tänkte att henne vill jag göra om. Så frågade jag och hon ställde på det. Så hon har gett mig fria händer. Och jag tänkte göra henne lite glammigare. Så det jag har börjat med det är att prima henne. Lägga en bas. För att sen lägga en foundation. Och i det här fallet så kommer jag lägga två olika färger till henne. För att jag ska göra lite hårdare. Så jag väljer en som är lite ljusare än hennes egen ton. Och sen väljer jag en lite mörkare för att framhäva hennes konturer. Så den ljusa färgen lägger jag på ansiktets högsta punkter. Pannan. Näsryggen. Kindbenen. Och sen lägger jag de här mörka i konturerna. Vilket är runt ansiktets hårfäste. I kindbenet. På sidan av näsryggen. För att få en skuggning där. Och jag gör även längs käklinjen. För att definiera ansiktets form. Sedan lägger jag puder för att fixera foundationen. Då jobbar jag precis på samma sätt som innan. Två olika färger. För att matcha vektorn mot foundationfärgen. Så att man inte ljusar upp eller mörkar ner så mycket av något annat som man vill ha där. Nu ska vi göra lite ögonmakeup, så därför zoomar jag in så att ni ska kunna se ännu bättre. Jag testar en ny ögonpalett för att jag inte har testat så mycket. Jag använder den som medvin. Så jag har valt en skimrande ljus nyans där jag vill highlighta underbrynet och även i ögat inre vrå. Sen använder jag mig av en kopparbrun skimrig skugga och lägger den över hela ögonlocket. Den rörliga delen av ögonlocket, det är den som vi blinkar med brukar jag säga. Och det här får ju fram hennes ögon eftersom den är skimrig. Så får den ögat komma fram igen när hon blundar och blinkar. För att dra fokus mot ögonen. Sen använder jag en gul färg, också från samma palett, som jag lägger i globlinjen och tonar in på den
trasiga när jag tar den. Så jag lägger den i längs franskanten och även till globlinjen som är det liggande V, även också kallad för. Och i andra termer som jag är utbildad så säger vi intensitetsskugga och en globskugga. Det här får också ge lite mer dramatik mot ögat, där vi ger lite mer dimension utan att jobba med så mörka färger. Du får också ögats form och sticka ut lite mer så det blir lite mer tredimensionellt. Så ser ögat större. Jag lägger lite av den här skuggan även under ögat. Då får jag i kassen och jobbar mig halvvägs inåt till en tredjedel in. Bara för att tona ihop det lite grann. Sen för att få lite värme i det använder jag en ljusskugga. En också finrig ögonskugga. Och så lägger jag den i mitten på ögonlocket och bara handlar på den kan man säga. Bara för att få lite mer highlight i mitten av ögat. Sen använder jag en kajal för att rama in ögat. Och jag kommer också jobba med lösa och fransar. Så därför vill jag göra en markering med fransraden. Så att man får ihop lösfransarna med de naturliga fransarna. På detta sätt så ser fransarna tätare och tjockare ut. Så om man inte vill ha några lösa fransar så är det här ett jättebra knep att använda. Sen applicerar jag lösa fransar. Och här har jag redan mättat ut och klippt till dem så att de inte är för långa på bredden. Så att de matchar hennes längd på ögat. Sen applicerar jag eyeliner längst fram lösfransarna för rad och lite ovanför för att få ihop den här kanten som annars lätt blir när man använder bandlös ögonfransar. Nu får det hela att se lite mer naturligt ut så att man inte riktigt ser var lös ögonfransarna är med. Sen använder jag mascara för att binda ihop hennes egna fransar med lösa fransarna så att de går in mot varandra. Man intresserar sig två lager av fransar. Och här applicerar jag både över och under ögat. Sen ska vi fylla i hennes ögonbryn. Hon har fantastiska ögonbryn. Så jag använder mig av en mörkbrun färg bara för att fylla i hennes kontur. Så jag börjar med att fylla i dem en tredjedel ifrån ögonbrynsstart. För att jag vill ha den lite mjukare i framkant. Så jag börjar alltså en bit från där jag vill att ögonbrynen ska börja. Det ger ett lite mjukare intryck. Och det ger inte en så skarp kant längs fram näsan. Då har jag mindre fokus på pensel. Ni ser ju redan här nu att hon inger ett piggare intryck, ögonen ser större ut
med skimret så har vi markerat fram ögonen och vi har gjort strukturen och olika skuggor. Och löst på de fransarna får ju också ögonen se mer som en skugga. Nu ska jag göra lite kinder och så sätter jag en ny palett till från Nevin. Det är fyra olika highlights och en tår färger. Den första som jag använder är lite guldig för jag vill verka få fram hennes kindben bara för att få lite lyster på dem. Så bronsar lite henne lite sådär. Efter det så applicerar jag den ljusaste färgen. Den är som en vit pärlemor aktig färg som jag applicerar på högsta punkten av kindbenet. Det är där man vill ha mest ljus reflekterande. Det är det här som verkligen får kindbenet att sticka ut. Man får faktiskt smalare kindben. Sen till rouge använder jag den här rosa skimrande skuggan. Och jag applicerar det väldigt lätt för att jag vill ju att ögonen ska vara i fokus. Därför applicerar jag inte så starkt. Utan mer bara så att man får lite fokus. Det här skimret ska ju vara lite svårt att se i kameran. Så att man måste verkligen röra på sig för att ljuset ska reflekteras. Sen så använder jag contouring lite grann och då gör jag näsryggen. Jag bara förstärker den här sedan konturerna som jag har skapat med basen. Med de här två olika foundationsfärgerna. Jag lägger lite i tinningen längs hårfästet. Sen till läpparna så har jag ett läppstift som är helt nytt från Nevin. Där jag har valt en liten korallbrun färg till Emilia här. Så att jag tycker att hon behöver lite mer färg på läpparna. För att hon är lite mörkare så blir ju hennes läppar ganska mörka. Så ibland kan det vara bra att lägga på något ljusare för att få munnen att komma fram lite. Här ser ni att färgerna som jag har lagt på munnen och kinderna och ögonen harmoniserar väldigt bra med varandra. Vilket gör att de kompletterar varandra så att det inte är några kronor som skär sig och ser konstiga ut bredvid. Så det är viktigt ibland att tänka på vilken slags färgpalett man vill använda. De här tonerna är ju väldigt varma vilket kompletterar hennes färg väldigt bra. Så man får fram den här gyllene tonen. Nu är vi alldeles strax klara. Hon har ett fantastiskt fint hår redan. Hon har lite vågigt hår och hon har asiatiskt hår så det är lite grövre. Men jag ska locka till henne lite så att vi får finare form och får lite mer volym.